tappade precis mobilen i backen. Och det känns som att marken är hårdare på vissa ställen än andra ställen. Och det kändes som att marken jag tappade mobilen var väldigt hård. Så jag plockade upp den och ja, visst kan man ge sig fan på att det var spricka över hela skärmen. Smällde precis skärmen. Men jag har ett skärmskydd. Så nu bara fucking håller jag tummarna liksom att det var skyddet, alltså skärmskyddet som har spricka och inte mobilen. Men det tänker inte jag kolla just nu. För att jag tänker glömma bort det nu och låtsas som ingenting en stund framåt. Och sen ta tag i det när det passar. Vilket kanske inte ens blir idag. Med tanke på att idag är en väldigt fullproppad dag. Så jag har jobb och så också. Så att när jag är på väg och ska träna ben. Sen ska jag mixa content. Sen så ska jag hämta en säng. Eller jag ska köpa en säng rättare sagt. Men anledningen varför jag säger hämta är ju för att hela projektet är att flytta sängjäveln. Eller hur? Jag ska köpa en säng till lägenheten. Och sen efter det så är det jobb. Så att det är fan en fullproppad dag alltså. Jag tror att jag kommer nog inte kunna slappna av förrän kanske vid 7:30 ikväll. Så det är fan full rulle idag alltså. Och det med sängen känns jävligt nice faktiskt. Att köpa en säng till lägenheten. För att jag har ju nycklarna och allting till lägenheten nu. Det är bara det att jag måste fylla lägenheten med möbler. Och mina grejer. Och det känns som att första steget är en säng. Sen måste det in soffa. TV. Matta. Soffbord. TV-bänk. Och ett skrivbord. När jag har de sakerna på plats. Då tror jag att jag gör hela den stora flytten. Alltså att jag flyttar över liksom. Vad man säger, det är inredning. Fast inredning kanske är soffa och säng också. Jag flyttar över, ni vet, handdukar, kläder och allt sånt liksom skrafsigt. Alltså sånt som fyller ut lådorna om man säger så. Ja. Men jag har inte bråttom med flytten. Så att det är faktiskt rätt skönt. För att nu senaste tiden så har jag känt att min energi har fan varit i botten. Alltså. Jag har inte haft någon energi alls. Så att det är rätt skönt att inte känna att jag behöver flytta på en dag eller så. Som det kan vara ofta när man ska flytta. För att man har liksom inget överlapp. Men nu så är det chill. Så, det är ben idag. Och jag testar nu ändra lite grann strategi. Inte under själva passet utan snarare inför passet. Så att det känns ben är ju typ det viktigaste. Alltså förberedelserna inför ett benpass är ju typ viktigare än förberedelserna inför något annat pass om man frågar mig. För att man vill se till så att man har energi och att man har druckit tillräckligt mycket vatten om man liksom inte är uttorkad och det finns energi och aminosyror och hela alltihopa. Men man vill verkligen inte gå in med en full mage på ett benpass. För att då finns det en stor chans att allting åker upp igen när det blir jobbigt. Så att det jag gjorde nu, det är att jag testade faktiskt att köra cream of rice inför passet istället för havregryn. För att havregryn kan sitta lite tungt i magen, alltså det sitter liksom, det är mer fibrigt. Det sitter tyngre i magen, särskilt ifall man är en sån som har på fett på havregrynen. Alltså typ, om man gör en skål havregrynsgröt och så har man en sked jordnötssmör i det. Det är ju som en jävla tegelsten, det bara sitter där liksom, det typ fan halva dagen för den skiten att gå igenom. för min del, om jag ska ha fett i gröten, vilket jag oftast inte har, men jag har haft perioder, då tar jag lite kokosfett istället. Det är lite lättare. För mig har det varit lite lättare för magen liksom att hantera det jämfört med jordnötssmör. Åh jävlar. Ja, i alla fall. Tanken nu är att se ifall energin från Cream of Rice håller hela passet. Alltså så, man vill liksom inte att det ska vara en så här, alltså att det håller liksom halva passet och sen bara kraschar energin liksom i botten. Så det blir lite spännande att se, men jag tror att det ska gå bra. Jag tänker att, alltså oavsett så är det ju bara att kriga sig igenom passet. Men det är ju dumt ifall man typ får blodsockerfall mitt i passet.
Det är mycket bättre om man inte får det. Gällande passet, alltså jag tror att jag kommer följa min vanliga struktur i grund och botten. Känns inte som att det behövs ändras någonting. Och ibland så får jag så här, jag undrar om jag ska testa att köra den andra legcurlen idag. Eller typ, fan det var länge sedan jag körde knäböj, jag kanske borde köra knäböj. Och sen så funderar jag lite grann på det. Den legcurlen som jag kör nu, det är ju den legcurlen som jag gillar mer, det är ju den som är bättre. Och knäböj, jag kommer bränna ut mig betydligt mycket mer på ett sätt knäböj än ett sätt benpress. Och jag kommer inte stimulera benen bättre för det. Och då är det lite grann, varför ska jag ändra skiten när jag redan gör det, när jag redan gör det jag tror är bäst liksom. Och det är väl bara det att man känner sig liksom frestad att bara för att liksom ändra saker. Och jag ändrar saker ibland för att det är kul liksom. Men det är rätt ofta så ändrar jag saker för att det är kul. Men just nu är det inte så att jag känner att jag är jättetaggad på den andra legcurl-maskinen. Eller jag är jättetaggad på knäböj. Utan det är liksom bara, jag vet inte varför det ringer någon klocka i bakhuvudet. Bara ändra någonting. Men jag tror inte jag behöver ändra någonting. Men kanske lite grann. Alltså jag funderar lite grann. Jag tror att jag ska låta instinkterna leda detta passet. Men grundtanken, alltså i botten, är vader, ett sätt. Jag kör bara ett sätt vader åt gången. Ibland så ökar jag till två och ibland så ökar jag till tre. Men så länge det känns som att ett sätt vader gör jobbet, då räcker det med ett sätt vader. Men om jag känner att ja, men nu så liksom känns det som att vaderna börjar bli vana vid detta, då får jag öka volymen. Och ja, jag går på känsla. Det är en sån grej. Ja, jag går på känsla. Känns det som att vaderna... Och där kan man argumentera hur mycket man vill, men jag tänker att så länge jag växer så tänker jag inte gå in i någon nördig diskussion. Sen hamstrings, tänker ett eller två set, antingen ett dropset eller ett vanligt set och ett back-off set. Jag får se, jag låter mina instinkter leda mig. Därefter kör vi benpressen, det är den tunga övningen. Och efter benpressen så får jag se. Alltså jag har tre andra övningar där, jag har en... Jag tror det kallas för V-squat. Och det är egentligen en pendel. Alltså i mina ögon är en pendel när den sitter fast i en punkt som skiten roterar runt. Eller det är en pendel i mina ögon. Alltså så. Sen finns det liksom vissa gym där de kallar den för hack squat. När det är en pendel. Och i mina ögon så är det typ fel. Alltså objektivt. Alltså en hack squat glider på en räls, på en bana. En pendel snurrar runt en origo, en mittpunkt liksom. Och det är liksom stor skillnad om man frågar mig. Och att kalla någonting som roterar runt en punkt för en hack squat. Det känns lite grann som att ni vill bara säga att det är en hack squat för att de som tränar som inte vet bättre ska säga att man har en hack squat på gymmet. Men det är ingen hack squat. Det är ingen hack squat. I alla fall, vi har den ena. Vi har två stycken sådana pendelvarianter. En som är den riktiga pendelskåten som jag tror heter pendelskåt. Och den andra heter V-squat tror jag. Och V-squaten, då tittar man liksom bort från mittpunkten så att man har ryggen mot rotationspunkten. Medan den riktiga pendelskåten, då kollar man in mot mittpunkten. Och generellt sett kan man väl säga att vill man träffa quadsen så är det bättre att kolla in mot mittpunkten. Och vill man träffa baksidan så är det bättre att kolla bort från mittpunkten, alltså utåt. Lite så här generellt liksom. Sen finns ju fler faktorer som vart man ställer fötterna och så vidare. Men generellt sett. Så jag får se om jag tar båda två idag. Och sen så har de en benspark där också som jag gillar, som jag tror jag kommer köra. Men hur jag lägger upp dem, är jag supersett av det eller ifall jag kör liksom tunga set på varje. Återstår att se. Jag sa någonting innan som triggade en tankeprocess. För att jag tränar ju armar varje dag, eller hur? Och här på YouTube har det varit chill liksom. Alltså för jag räknar med att få en massa motstånd när jag säger det. För att det är ingen som gör det, eller hur? Och jag tror att det är rätt uppenbart varför ingen gör det. För att alla tänker samma sak. Däremot på Instagram. Där har kommentarerna kommit liksom. Där folk tycker att jag är helt jävla korkad som gör det. Vilket är liksom väntat uppenbarligen. Men det är klart man kommer få sådana kommentarer. Och jag fick en kommentar där någon sa: har du funderat på vad vetenskapen säger om hur lång tid en muskel behöver för att återhämta sig?
Och där ringde flera klockor i mitt huvud. Bara ding, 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 ding. Först och främst. Hur lång tid det tar för en muskel att återhämta sig. Menar du då att vetenskapen har kommit fram till hur lång tid det tar för en muskel att återhämta sig och att svaret skulle vara samma sak på olika muskelgrupper? Så att du menar att min biceps behöver lika lång tid för sig att återhämta sig som för min quad? Vilket, jag menar, vem som helst som har tränat lite grann vet om att så är det inte. Eller hur? Så att det var ju liksom rätt, ska säga, inte så smart formulerad fråga. För att det är ju uppenbarligen inte samma svar för till exempel en quad och för en biceps. Alltså en biceps återhämtar sig mycket snabbare än vad quads gör till exempel. Nästa svar är hur lång tid det tar för en muskel. Alltså du menar att det är samma sak för olika personer. Du tror alltså att du återhämtar dig lika snabbt som Ronnie Coleman. Och för er som inte vet, Ronnie Coleman tränade med hög, tunga vikter, hög intensitet, hög volym. Och alla muskler, jag tror det var 2 eller 3 gånger i veckan. Alltså han tränade som ett fucking freak, eller hur han kunde återhämta sig. Och någon gång så frågade någon honom, bara hur lång tid tar det för dig att återhämta dig efter ett pass? Och han bara, nu minns jag inte exakt vad han sa, men han bara, about an hour. About an hour. Och jag vet inte, det, alltså oavsett, jag tror att oavsett om man kan analysera och peka hål i det, så tror jag alla fattar hur fucking sjukt det är när han säger det. Han säger det. Så, och sen nästa sak. Jag tänkte faktiskt ta den sista punkten som är mer så här. Vad vetenskapen säger. Om man säger så här som är studier och sånt. I mina ögon så är det jävligt användbart. Framförallt för de som börjar gå från nybörjare till intermediate. Alltså i att det finns väldigt bra riktlinjer. Det finns riktlinjer som till exempel hur snabbt kan en muskel återhämta sig. Okej, men vi säger att det är samma sak för alla muskler. Vi säger att det är samma sak för alla olika människor fastän vi alla är olika. Då har du en riktlinje. Okej, men träna musklerna 2 eller 3 gånger i veckan kanske är perfekt liksom. Och då har du en riktlinje. Då har du någonstans att vägen. Så att det är skitbra för nybörjare slash intermediates. Men sen när man börjar nå liksom en lite högre nivå. Och om man, särskilt om man är duktig på att observera sin egna kropp, om man är duktig på att känna efter, om man har bra mind-body connection, om man är liksom in tune med sin kropp och man kan känna vad som händer, då är det ju större värde att ta reda på hur ens egna kropp fungerar än att försöka ta reda på vad science säger om något typ av average. Alltså att en average person behöver så här lång tid för att återhämta sig. Ja, men hur lång tid behöver du för att återhämta dig? Hur lång tid behöver din biceps för att återhämta sig? Inte bara något jävla medelvärde någonstans ifrån som är gjort på tränade individer eller tränade individer. Jag menar fan, jag vet inte vart de drar den gränsen, men jag har en magkänsla av att vissa av dem kanske räknas som tränade individer för att de spelar pingis på fritiden. Alltså ni förstår vad jag menar, eller hur? Så jag tänkte bara liksom bocka av den, för att jag har absolut ingenting emot vetenskap. Men det finns vetenskap och sen så finns det en vetenskap, eller hur? Det finns... Om du tar 2 grupper med personer som tränar och så säger ni att den ena gruppen ska hålla ett brett grepp på pulldownen och den andra ska hålla ett mediumbrett och sen så jämför man typ lättaktiveringen. För min del så är den studien inte värt ett jävla skit för min del. Alltså den studien kommer inte ge mig något typ av värde överhuvudtaget. För att jag vet om jag jobbar med mina lätts eller inte. Och jag vet om hur bredden på greppet påverkar vilka fibrer jag träffar med hjälp av fiberriktningen på min rygg. Eller hur? Jag behöver inte en studie som säger det. Och dessutom så, liksom, jag menar så Sven som har 1 decimeter bredare axlar än Olof. De ska svara vara samma för båda dessa 2 då. Eller hur? Så att i mina ögon så en sån studie säger inte så mycket. Däremot en studie som säger mycket för mig, eller som kanske säger lite mer, fortfarande långt ifrån egentligen för att kanske ändra det jag håller på med, men om någon äter en köttbit, en stek, och sen så kollar man hur det påverkar blodsockret över ett visst antal timmar, eller om man kollar på typ, ja men mer den så här biologiska, kemiska biten i kroppen, den är mer intressant, för då kan man få en förståelse för hur kroppen fungerar. Och sen kan man liksom testa det på sig själv och sen så kan man se hur kroppen reagerar så att man får en förståelse för det. Så att i mina ögon är det mer intressant att kolla på, ja men typ, hur kroppen faktiskt fungerar på typ, ja men, på insidan liksom. Och
ja, men hur en viss kosttillskott fungerar är ju också väldigt intressant. Typ som berberin och blodsocker. Och, alltså den biten är mer intressant. För då ser man faktiskt rent kemiskt vad som händer i kroppen. Snarare än typ, jag vet inte, två grupper i gymmet. Det hjälper mig inte särskilt mycket om jag ska vara helt ärlig. Ja, idag är det ben så det är ett tungt jävla pass. Och jag tänker att det är väl inte lönt att tro på det. Det vill bara gå in och köra. Tänker att det är lika bra att få vad den har gjort direkt. Jag har slängt på en 25, sen 20, sen 20 och sen 25. Så you're welcome to do the math yourself. 90 kilo. Oj, nu gjorde jag den ändå. Skitsamma. Ett sätt här. Jag har inte bestämt mig än ifall det blir ett droppset eller ett vanligt sätt. Och jag tänker att jag ser vart detta tar mig någonstans. Ser vi. Oh, den kändes tung. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Tolv. Tretton. Nitton en del. Detta blir definitivt ett droppset. Känns som att det behövs. Jag vet inte, jag går på känslan, men det känns som att inte satisfied. Inte satisfied med den där. Okej. Okay. Åh, fortfarande tungt. En, två, tre, fyra, fem, sex, åtta, nio, tio, elva. Nu kom det, okej. Okay. Man känner när man ställer sig upp. Ifall det känns som att vaden är på väg att krampa. Då har man någonting going on. Då har man någonting going on. Okej. Okay. Okej, okay, detta var mer mänsklig vikt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Håller det där. Behöver inte droppa det sista. Ännu mycket, mycket syfte det hade. Okej. Okay. Ja. Ja. Hamstrings nu då. Så jag funderade lite grann på vad jag tror är bättre. Att köra ett droppset eller att köra ett vanligt set och ett backoffset. Och jag tänkte att det tar ungefär lika mycket energi förmodligen. Men jag är rätt så säker på att två set kommer vara bättre. Alltså mer gynnsamt. Alltså att köra ett lite tyngre set och ett mellantungt set är bättre än att bara köra ett droppset. Så tänker jag, då blir det det jag får göra. För det känns som att det är smartare. Det tar nog lite mer på återhämtningen än vad ett droppset gör. Så det är nog hyfsat. Alltså i proportion liksom till att den ökade stimuleringen tar också mer på återhämtningen. Skulle jag gissa. Det är lite grann så här på känsla. Det är också en sån typisk sak ifall de testar med en studie. Så hade jag sagt att det ändrar ingenting i mina ögon. För att hur man lyfter vikten spelar jättestor roll. Och alla lyfter inte vikten på samma sätt. Två sätt här. Det svåraste för mig nu. Det är att hejda mig. För att jag kommer vilja göra detta till ett droppset. Men då säger jag till mig själv, nej, stopp, stopp. Okej, tunga sättet nu då. Två, tre, fyra, fem, sex, sju. 8. 9, kom igen nu då. 10. 11, en till. Och en till. 10. Good shit. Många reps var det? Typ 13. Där någonstans.
Då sänker vi vikten. Den var på 60. Vi sänker den till 45. Och så tror jag att jag kan få ut ett 20 repset nästa. Min sån här inner bitch boys idag har släkat. För att jag kom på att det kanske är det smartaste att träna ben samma dag som man sen ska flytta och bära en säng i massa trappor. Vilket jag ska göra idag. Så att det kommer bli en massa trappor med en 140 säng. Samma dag som ben. Och det sjuka är att mitt inner bitch voice har inte tagit upp det argumentet en enda gång idag. För att säga att träna någonting annat än ben. Så inner bitch voice, det är weak alltså. Det är weak idag. Har inte en chans mot mig. Idag blir det ben och bära säng i trappor. Okej, då kör vi. Okej, nu kör vi. 2, 3, 4, 5, 6. Åh, det här kommer bli ett bra sätt. 8, 9, 10. Åh, nu jobbar vi 11. 12, kom till pappa. 12. Jag har tappat räkningen. Inte fan spelar det någon roll. Okej, nu kör vi. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, en till. Nice. Då var det dags. Dagens tunga arbete som bara måste bli gjort. Förra veckan så failade jag i denna. Den bara platt ner. Men jag bottnar i den liksom. Så att den krossade inga knän eller någonting, utan jag bottnar i den. Men tanken är ändå inte att man ska faila för det. Så vi får se om jag kan göra lite bättre ifrån mig idag. Egentligen rent så här prestationsmässigt. Och att träna till failure och ta det hela vägen. Så är det den övningen som räknas idag. Det är egentligen bara denna som är viktig. Det känns jobbigt. Men ibland så ska man inte känna efter så jävla mycket. Okej. Oh, jävlar, vad fan var det? Det kändes konstigt i knät. Känn till. Okej, det var bättre. Nu snurrar det. Fan igen. Jag trodde att jag skulle ha den där. Jag trodde verkligen jag skulle ha den. Där kommer det, konfettin. Lite besviken faktiskt. Lite besviken. Nästa övning. Okej, så jag vet om att vissa tycker att man får pumpa av tunga vikter också. Let's agree to disagree. Vill man ha pump, bra pump då, så skulle inte jag hålla på under 10 reps personligen. Jag känner inte att jag fick bra pumpa förra sättet. Alltså det var bra för benen liksom. Benen hade mekanisk spänning och tränat till failure och allt det där. Men jag behöver en pump också. Så benspark. Kommer köra
ett set åt gången tills det jag känner att benen är maxpumpade. Och när quadsen är maxpumpade, då går jag över till pendelsquatten. För jag tycker den är jävligt bra i stretchen, alltså i bottenläget. När man sitter ner i botten så känner jag en helt galen spänning över quadsen här framme. Framförallt där framme känner jag en galen spänning. Så jag vill avsluta med den övningen. Så det blir bensparkar, så många set som behövs för maxpump. Och då är det också viktigt att man kan inte hålla på och vila 3 minuter mellan varje set ifall man vill ha maxpump. Så säg 15-20 reps och relativt kort vila mellan varje. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, och nu jobbar vi. 16, 17, 18, 19, en till. Det var perfekt. När det kommer till sådana här set, alltså typ 20 reps set, då handlar det egentligen bara om smärttolerans. Så att det handlar inte om hur mycket damp man är i sig, för att så fort man börjar dampa, då är det som att man gör en massa ljud för att täcka över smärtan. Not the way to do it. Lugn, lugnt och fint. Känn smärtan och bara fortsätt. Säg nej till alla reflexer som säger till att sluta. Så benen kommer kvida och säga sluta, sluta, sluta. Och då finns det de som slutar. Och sen så finns det de som gör en massa ljud och fortsätter. Fast täcker över smärtan med ljuden. Och sen så finns det de som förblir lugna och embracear smärtan. Och istället för att så man tar åt sig smärtan. Man andas in smärtan. Gotta love the pain. Okej, nu kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej, vi gör så här. Det var lite för få reps. Så ta av en av dessa. Och så tar vi kanske 15 sekunder till. Där någonstans. Och sen jobbar vi vidare. Med lite mindre vikt. Men lika mycket spänning. Eller ja, tekniskt sett så är det inte så det funkar. Det finns mycket förvirring kring mekanisk spänning jag har upptäckt. Väldigt mycket. Kraften är lika med massan gånger accelerationen. Så man vill ha en tung vikt, tung massa och en hög acceleration. Lyfta vikten så snabbt som möjligt. Och om du höjer vikten och du lyfter vikten långsammare för att du höjer vikten, då är det för att du inte kan producera tillräckligt hög kraft för att ha både en tung massa och en hög acceleration samtidigt. Alltså muskeln producerar kraften liksom. Okej, nu kör vi. Sista nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. That's it. Okej. 2 minuter nu. Så kommer benen fyllas upp. Dags för pendelsquatten. Och jag kör denna nu med fokus i bottenläget. Så jag kommer liksom sitta i quadsen. I botten. Och bara känna stretchen
känna stretchen. Vet inte om man ser ett skit. Är det dålig vinkel? Med vissa vinklar blir benen helt raka, helt platta. Andra vinklar ser de bra ut. Skitsamma, nu kör vi. Hitta rätt där. Okej. Lättvikt. Okej. That's it. All the world for being a dog. Ändå. Lite detaljer finns. Tack för att du tittade på dagens avsnitt. Vi syns nästa.